Pol. Och motpol. Reportage. Och debatt. Onsdagar. 21-24. I Radio Nordpol. Mer än bara musik. Kanon! Va? Det här är helt otroligt. Frågan är om jag vågar släppa tillbaka sig till Oscar efter det här. Vad tänker du göra reportage om den här gången? Jag vet inte. Saker som berör folk här uppe. Sånt som samer till exempel. Du, de fick en hel timme förra gången. Vad det än blir så hoppas jag att du vill hjälpa mig igen nästa gång. Menar du det? Nej, det var min... Jag kan fixa in det vid radiovariant. Fungerar det? Kanske. Du, nu är det snart dags. Okej? Okay. Jag drar ner musiken, sen drar jag upp mikrofonen. Sen ger jag dig tecken och så fyller du till bara med din djupa ställa. Är du beredd? Ja. Okej. Nu, du vet... Vet du kuk? Proffsigt. Göra. Nej. Jag vet inte, du kanske är van att kyssa folk som inte tycker om dig. Men det är inte jag. Jag tycker jättemycket om dig. Jag blev överraskad bara. Vill du bli kysst igen? Om jag förvarnar? Beata, jag gillar dig, men det är på ett annat sätt. Fattar du? Nu ja. Det var inte så lätt innan som du gick på. Jag snackar sådär med alla. Hur skulle jag kunna veta det? Jag vet. Förlåt. Visst. Jag måste gå. Du släpper väl iväg mig till Oscar, antar jag. Tänkte väl det. Söker du Alexander? Va? Ja, just det. Radiostationen ligger där. Bra, tack. Bekvämt med allt inom synhåll. Visst. Jag är också på väg dit. Jaha. Jenny, vad gör du här? Inget. Här är vägarna förbi bara. Det är ju en bedrift att ha vägarna förbi det här stället. Ja, men jag lyckades i alla fall. Välkommen. Kaffe. Visst, förlåt. Talvi, det här är Jenny, en arbetskamrat från Stockholm. Tänkte väl det. Åh gud, jag fattar ingenting. Vad gör du här? När mina föräldrar är på Lofoten ett par veckor, jag är på väg dit. Så jag tänkte att titta förbi en sväng. Fan, vad kul. Oh. Åh, vilken överraskning. Var allt det här bara för min skull? Nej. Bakvattnet var ju senaste numret av Vagabond. Alla åker hit nu, vet du. Du lämnar tillbaka termosen sen. Visst.
Här inne var det riktigt snyggt. Resten av stället ser ut som det inte ens finns elektricitet. Nej, men det gör det. Det är lite av en förutsättning. Fan, han visste man skulle köpa den där, Johannes. Hej! Du spelar samma låt 2 gånger. Har jag missat något fel på CD:n? Nej, jag förklarar sen. Det här är Jenny. En kompis från Stockholm. Hej. Hej, Ragnar. Ragnar är något av teknikens Joe Labero. Ingenting är omöjligt. Så det är bara ni två som sköter det här då? Ja. Bill och Bull i bakvattnet. Hur många når ni? Ja, hur menar du? Hur många är det som lyssnar? Ja, det är väl en... 533 om det är bra väder. Tack, Ragnar. Det hade precis fallit bort. Ja, jag skulle kanske ta och titta över kontrollerna lite. När jag ändå är här. Gör det. Ja, egentligen så är det ju bara 532. För jag lyssnar aldrig. Då tar vi 10 minuter. Sen vill jag se er här igen. Hansson, du tar befälet under rasten. Ska du ta befälet eller? Avstigning och uppställning utanför bussen. Uppställning 2 led. Lediga. Är det här allt du ska ha? Vi väntar på din tur. Jag ska bara ha det där. Sist. Du sist, fattar du? Kolla här borta. Hej. Hej. 49,50 för dem och... Hallå, kan ni gå ut därifrån? Ja, här är vi Guns garage. Guns garage, heter det så? Ja, hon är verkligen speciell. Jag bor hos henne och Oskar. Där uppe på övervåningen. Så centralt? Ja. Hoppas vi hinner träffa dem. Det tror jag du skulle tycka var kul. Oskar har affären. Ett helt fantastiskt ställe. Hade det varit i Stockholm hade det varit museum. Tiden har stått helt stilla där inne. Och sen, sist men inte minst. Bakvattnets samlingsplats. Caféet. Och så den lokala ordningsmakten, Johnny. Mannen som gett machokomplexet ett ansikte. Det är allt? Ja, om du inte räknar allt runt omkring förstås. Visst är det vackert när man åker in här? Jo då. Du vet Johannes som tog hit mig. Han äger nästan allt det här. Fan, det låter nästan som det är lite avundsjuk på. Ja, det är ett trevligt ställe. Så det är vad du letar efter. Ett trevligt ställe. Inte det vad alla letar efter? Alla andra kanske. Inte du. Vilket tålamod du har. Ja. Ska du fortfarande bara ha tuggummit? Ja. 6 kronor då. Jag är ledsen, du har inte huvudvärkstabletter också. Ja, visst.
går bra med Alvedon. Hallå? Jag serverar, Alex kan väl inte vara den lättaste, va? Så kräsig som han är. Ja, han äter för det mesta hos Oscar. Ja, han är helt otrolig i köket. Efterlyst av viktväktarna. Dessutom har jag tagit seden dit jag kommit ganska mycket. Om man inte räknar blodpuddingen förstås. Sten, sax eller påse om notan? Gå du, jag betalar. Hur går det för honom här? Bra. Han är bra på radio. Han är bra på många saker. Han äger det här stället också, hörde jag. Johannes. Ja, han äger huset. Men jag jobbar inte för honom. Café är mitt. Och du får det att gå ihop med 533 möjliga gäster? Ja. Men det är klart. Du har ju ingen konkurrens. I Stockholm är det ju ett sånt utbud, vet du, så att folk går någon annanstans eller lyssnar på något annat, om du inte är bäst. Låter ganska jobbigt att ha det så. Ja, jo. Men det är stimulerande. Utvecklande. Det tycker både jag och Alex. Vi gillar inte när det är för lugnt. Mm. Men det har sina fördelar. Jag menar, är du den enda är du automatiskt bäst, inte sant? Ja, och vill någon klaga så är det ju bara att säga till. Och så kör försiktigt. Tänk på att det är mycket glas här inne. Jag kör alltid försiktigt. Och var inte borta hela dagen. Jag vet att Kosela vill bjuda på kaffe, men... Men vi har annat att göra. Jag vet, vi säger det varje gång. Ja. Kör försiktigt nu. Talvi, det är ett ovanligt namn. Var kommer det ifrån? Jag vet inte. Hennes mamma är same. Kanske kommer därifrån. Har du aldrig frågat? Hur så? Okej, så här är det. Det finns stora chanser för dig att få tillbaka ditt gamla jobb igen. Men varför har de ändrat sig? Folk frågar efter dig. De förlorar lyssnare, vilket gör att de förlorar annonsör, vilket gör dem olyckliga och väldigt förlåtande. Fast jag är inte färdig här än. Vad har du kvar att göra? Jag ska se till att stationen kan gå över på stor mast. Och det klarar ni inte än. Om du vill så kan jag hjälpa dig att komma runt i kontraktet. Det är inga problem. Oscar, det här är Jenny, en kompis från Stockholm. Hej. Trevligt. Alexander bor hos oss. Ja, han sa det. Du får väl komma och äta en god middag, hoppas jag. Ja, visst, gärna. Enligt Alexander så är det något alldeles extra. Ja, jag tycker det är roligt att hålla på. Du är väl inte vegetarian? Nej, nej. Ah, bra. Alexander vet när det är dags. Ja, vad säger du? Ja, jag äter hans mat varje dag. Vad säger du? Om jobbet. Jag vet inte. Fundera på det. Talvi? Mm? Vill att du håller Camilla inomhus efter skolan idag. Varför det? Ja, det är en soldat som har deserterat. Är det så farligt då? Ja, han är ur balans. Kan vara beväpnad. Ska du ut och leta efter honom? Nej, ja, man måste informera folk först. Men se till att du håller henne inomhus. Du har redan sagt det, jag har sagt ja. Ja, men jag vill bara vara säker. På vadå? Att jag har förstått? Jo, jag har förstått. Vadå, blir du arg på mig nu bara för att jag bryr mig om henne? Jag blir arg på dig när du aldrig litar på mig. Vadå, litar? Men det är klart att jag litar på dig, men... skit i det, du. Ingen idé. Sanna!
Du Ragnar, den här Talvi, känner du henne väl eller? Ja, hon är min svägerska. Ja, som är gift. Ja, hon var. Det är min bror Johnny, de är skilda. Vet du om hon och Alex är, du vet, tillsammans? Nej, hon är min svägerska. Det går inte, vi är släkt. Fast jag frågade inte om du var tillsammans med henne, jag frågade om Alex är det. Ja, jag vet. Och det går inte. Det är omöjligt. Johnny skulle aldrig tillåta det. Det här är min bror Johnny. Det här är Jenny, en vän till Alexander. Hej. Vän till honom. Hon har varit ute under släktet. Män i uniform. Jag kan aldrig se mig mätt. Du ska sända ett meddelande om en desertör. Förmodligen beväpnad. Förmodligen farlig. Ni vet inte, eller? Så fort som möjligt i bussen. Är han härifrån? Är han det? Ja. Nej. Västerås. Då är han förmodligen farlig. Alla söder om Dalälven är galningar. Sänd det bara. Eftersom ni ber så snällt. Nej, nej. Nu gör vi som förbi polisen säger. Vi sänder det bara. Gör det du. Så kan jag ta Jenny på en fjälltur så länge. Jag ska bara hämta jackan. Ja, jag ber om ursäkt att jag lät lite brysk innan. Jag vet ju inte hur du brukar låta. Brukar inte vara otrevlig. Eller hur, Agnar? Nej. Det är ingen fara. Jag fattar inte. Alex har ju den effekten på vissa. Ska vi gå då? Hejdå. Ja, men vänta. Ska ni... Den där militären är ju där ute. Ja, vi går. Vi har ett meddelande från polisen till invånarna i Bakvattnet. Idag på förmiddagen rymde en värnpliktig här i trakten. Mannen är klädd i militärkläder. Det är möjligt att mannen är beväpnad. Det är också möjligt att han är förvirrad. Ser ni honom, kontakta militären eller polisen. Närma er honom inte. Stick! Varför det? Jag kan hjälpa dig. Det kan du inte, du vet inte vad jag har gjort. Jo. Du tog mat och stack från lumpen. Vill du verkligen hjälpa mig? Får jag mopeden? Hej. Har du sett till någon värnpliktig här omkring? Ja, det har jag faktiskt. Vart då? Det var ett helt gäng inne i affären i Bakvattnet förut idag. Jag jobbar där. Ja, men efter det, har du sett någon här ute? Nej, skulle jag gjort det? Du kan komma fram nu. Med moppen så hade du mött honom någonstans. Jag vet ett bra gömställe. Visst är det bra? Jag brukar gömma mig här när jag rymde hemifrån ibland. Ingen hittar det här. Är det här som du tog i affären? Ja. Något att dricka? Nej, jag hade bråttom. Jag ordnar det och några filtar. Du? Vad är det? Varför hjälper du mig? För att det såg ut som om du behövde hjälp. Jag måste tillbaka, annars undrar jag vad jag är. Stanna här. Vänta. Niklas heter jag. Beata. Så nu har vår ägare köpt en bar på Norrlandsgatan. Vet du vad den heter? Alex.
Titta. Nej. Riktigt så mycket saknar de inte. Guns garage. Nej. Jo. Guns garage. Nej, det är helt otroligt. Så, nu sitter vi där bland bildelarna. Skåla för absent friends. Saknar dig. Det är tomt utan dig. Tomt, du menar som är grått, öde, färglöst, trist. Är du ute med hoven eller? Ja. Okej, det är, vad sa du? Grått, färglöst, tråkigt, trist. Nej, du smickrar bara. Du kan ju aldrig bli som dem där nere. Det vet du. Du är hemma i Stockholm. Du är hemma med mig. Jag vet att vi gjorde slut, men det har... Du gjorde slut? Jag gjorde slut. Men det är ju inte första gången. Vi måste kunna fixa det här på något sätt. Jag saknar dig. Jag vet inte. Jag vet inte. Jag älskar dig. Jag vill ha dig hos mig i Stockholm. Hej! Var har du varit? Jag börjar bli orolig för dig. Jag fikade hos Kosel ändå. Vad skulle ha hänt mig? Har du inte hört? En av de där militärerna som var här har rymt. Oj då. Enligt Johnny lär han var både våldsam och vapenfixerad. Han slog ner ett befäl innan han försvann. Kan jag sluta för dagen, tror du? Ja, men du kom ju just tillbaks. Jag mår illa. Ja, det är klart. Ska jag gå hem om du inte mår bra? Vill du att jag ska följa dig? Nej, jag klarar mig. Men hörru, du, ska du verkligen äta allt det här om du känner dig dålig? Jag betalar nästa gång jag jobbar. Det går bra, va? Ja, visst, okay. Visst. Så, han är beväpnad. Utgå från det. Men har han inte kontrollerat om det fattas något? Du jobbar efter den teorin att det gör det. Okej. Okay. Då ger jag mig ut och letar efter honom. Jättebra. Tack ska du ha. Tack själv. Biota, biota, biota! Vart ska du? Köra ut varor. Jag vill inte att du gör det idag. Kan inte det vänta till imorgon? Nej. Ja, vänta då så följer jag med dig. Nej, jag kan ta hand om mig själv. Var är Jenny? Hon är där ute och packar ur bilen. Hon ska sova över här i natt. Asså? Jag har blivit erbjuden mitt gamla jobb. Trevligt. Du saknar Stockholm. Det är lockande, det är det faktiskt. Det tror jag. Men då missar jag allt det här. Jag vet inte. Men Ragnar klarar nog av det. Han är jätteduktig. Och så går jag miste om den stora masten. Det är bara en mast. Mm. Det är ju bara en mast. Kör man in i en återvändsgränd så... Du vet att jag inte har. Men Stockholm är Stockholm. Mm. Stimulerande och utvecklande. Vem har sagt det? Stämmer det? Jo. Så du tycker att jag ska åka då? Vad tycker du själv?
Gun, skulle du kunna titta på min bil sen, tror du? Säg till henne att jag jobbar inte mer ikväll. Det är lite sent, kanske. Fast jag åker inte ikväll. Du kanske har tid att titta på den imorgon. Vi får se. Det är mycket att göra nu. Det går säkert bra. Ja, bra. Tack. Nej, det börjar bli lite sent, som sagt var. Vill du bli av med oss? Nej, absolut inte. Jag satt bara och funderade på en sak. Ja? Ja, Gun tittar ju till bilen imorgon, som sagt var. Och det hade ju ändå varit för sent för er att åka. Och så jag undrade... Ja, jag undrar, var ska Jenny sova någonstans? Oskar! Ja, men jag måste ju fråga. Ja, hon sover i mitt rum, om det är okej. Okay. Ja, det är helt okej. Okay. Det är inga problem. Ja, det var det. Behöver ni någon extra säng? Oskar, sluta! Ja, men jag måste ju veta om jag ska hämta en. Jag vet inte, bara att hämta ner den och slå upp den. Sen får de göra som de själva vill. Ja. Jag hämtar en säng och så ställer jag upp den på ditt rum. En extra säng. Tack. Det blir jättebra. Tack. Ett dygn. 24 timmar fick jag stå och vakta ett träd. För att du slogs? Nej, för att jag förlorade. De är inte kloka. Kan du inte ha gått till någon? Något befäl? Jag tror du satte mig och vaktade den jävla björken. Jag fattar inte allt de gör. Du måste komma på något imorgon. Du måste härifrån. Varför det? Jag sa att ingen hittar det här stället. Johnny kanske gör det. Han är ute mycket i skogen. Vem är Johnny? Vår polis. Letar han nu? Tänk om man ser elden och skickar tillbaks mig. Lugn. Han åkte norrut. Det är vägen mot stan. Han började. De hittar inte, jag lovar. Imorgon flyttar vi på oss. Kom och sätt dig nu, jag fryser. Berätta om Västerås. Finns inte mycket att berätta. Men kom igen nu. Ole, Dole, Doff. Kinke, Lane, Kopp. Koppel, ska vi... Inte för min skull. Ja, det här är fan inte sant. Nej, men du gillar att snacka med Gun. Ja, det var som du sa. Intressant hur hon svarar så där via Oskar. Mycket intressant. Du är elak. Ja, men bara ibland. Aldrig mot djur. Thank you.
Niklas! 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 God morgon. Har du sett Alex? Nej. Jag måste ha klivit upp utan att jag vaknade. Alltså? Har du tittat efter i studion? Ja. Är det vanligt att han går upp så här tidigt? Jag vet nog bättre än jag. Jag som trodde att alla visste allt om alla här. Jag vet att någon gång har han och Oskar gått ut och fiskat rätt tidigt. Fiskar, Alex? Det är väldigt svårt att tänka mig. Varför ska han inte göra det? För att han gillar inte när man dödar djur. Varför tror han är vegetarian? Han har väl Oskar att slå ihjäl dem då. Ja, för de är ute och fiskar ibland. Jag brukar få det de fångar. Morgon. Har det varit tung kriminalitet i natt? Letat efter den där soldaten som stack. Inte för att jag är polis, men är det inte lite lättare att leta när det är ljust ute? Inte om man letar efter eldar. Smart. Ja, jag vet. Vad gör du uppe så tidigt då? Ja, det är några grejer jag måste tänka igenom. Jaha, spela in lösningarna då eller? Va? Jaha, nej. Nej, det var en annan idé jag fick som inte heller verkar särskilt genial längre. Så vad var det då? Ja, en intervju med en kille som har rymt från lumpen. Men så slår det mig att han är kamouflageklädd. I 20 000 kvadratmil skog. Och har ungefär ett dygns försprång. Varför ska du göra en intervju? Jag vill veta varför han gjorde det. Hur han tänkte. Han kommer ju få problem när han kommer tillbaka. Var det värt det? Du vet. Var är du på väg? Nej, Johnny var hemma hos mig nu på morgonen. Angående den här desertören. Så jag tänkte titta till Fader Berg för säkerhets skull. Tror du jag kan följa med? Kanske man kan få en exklusiv intervju med honom istället? Ja, ja, det kan jag alltid försöka. Han bott länge i skogen. Fader Berg. Länge. Hur står han ut? Jag menar... Saknar inte allt? Nej, tydligen inte. Jag menar någonting. Alltså, man kan vara utan många saker, men isolera sig sådär totalt. Ja, man har valt sig själv. Jag antar om du inte har någonting så har du heller inga problem kanske. Tror du att det är så? Kanske. Stopp. Stanna, Johannes. Stanna, Johannes! Ja, jag håller på. Jag tror han är här någonstans. Ja, det är klart han är här. Han bor ju där uppe. Soldaten? Varför tror du att han är här? Är det där verkligen nödvändigt? Johnny sa att han var beväpnad och desperat. Och det är två människor där uppe. Du, Johnny har fel. Inte alltid. Varför ville du att jag skulle följa med hit? Nej, jag tror inte det. Jag är inte så törstig, tack.
Den är säkert okej, det var inte det. Gott. Det var gott, tack. Jag måste nog gå igen. Det kommer någon att leta efter mig. Hon kan bli orolig. Tack för däcket. Beata. Beata. Vad gör du här? Jag vet inte riktigt. Jag har en bil. Kom, vi åker. Niklas Hansson! Vi vet att du är där inne! Kom ut omedelbart! Det är Johannes. Vem är det? Det är Johannes. Det är nog... Nog räcker inte. Om hon tror att det är tomt så går hon kanske. Gör inget dumt nu! Skicka ut Fader Berg och Beata! Kan inte komma härifrån! Ni är omringade! Du och du går runt på baksidan och du stannar här och är beredd med tårgasen tills jag säger till! Nej, de skickar tillbaka mig. Släpp! Ni andra går in på min signal! Vad fan håller ni på med? Ni är inte kloka! Akta dig Johnny, han är livsfarlig. Jag kör ner honom till stan direkt. Var noga med att tala om att han kom frivilligt. Ja. Okej, då åker vi. Vi kan väl vänta lite. Kan vi få säga hej då först? Ja, visst. Johnny. Hej då. Tack för hjälpen. Hur länge tror du att du får sitta i fängelse? Några månader kanske, jag vet inte. Allt är bättre än att åka tillbaks. Vad som än händer så kan du väl höra av dig. Jag finns ju här om du får lust att komma tillbaka. Jag kommer tillbaka. Jag ska väl gå. Jag trodde vi var överens. Jag har förstått det. Men jag tänkte inte. Men lägg av. Tror det eller ej, men jag gillar det här. Du gillar när gamla gubben försöker vara din mamma. Oskar är snäll. Snäll. Och sen en sur jävla kärring som har sitt man som något filter när hon pratar. Jag sa från början att Gun är lite speciell. Men hon är inte speciell, hon är ju sjuk. Och det är sjukt att du ska sitta med någon tekniknörd i en station som når 1 promille. 1 promille av det du brukar ha. Hur fan kan du gilla det? Ragnar är snäll och intressant. Ja, jag vet. Men du ljuger ju, Alex. Va? Vad fan, till och med husen här är ju fula och tråkiga. Här finns ingenting du gillar. Inget.
Du måste... Jag måste vadå? Blunda. Va? Blunda. Varför då? Gör det bara. Okej, nu kan du titta. En sten. Vad är det med den? Det är en sten om du vill att det ska vara en sten. Vad jag menar är att... Den kan också vara... Någonting annat om du vill det. Vad pratar du om? Jag vet inte. Jag vet inte. Nej, Stockholm kallar. Lofoten då? En annan gång kanske. Hej då, Alex. Ska du också åka? Ja, jag tänkte ta mig ut till riksvägen. Ska vi samma vägen bit? Jag kör först. Poliseskort, man tackar. Thank you.